Hur mår du just nu? Oh, det beror vilken del av mig du frågar. Det här är ett stort äventyr för mig. Jag var i Stockholm i några dagar och får prata om boken i olika sammanhang och bo på ett fint hotell. Det är väldigt roligt. Jag har min gudson med mig som min assistent och vi har väldigt mysigt tillsammans. Så att jag tycker det här är ett spännande äventyr. Så själen känner sig nöjd och glad. Kroppen mår inte så bra. Den är väldigt svag. Och det beror på en sjukdom som heter ALS som jag fick tre år sedan kanske, men diagnostiserade två år sedan. Och den är av naturen att musklerna sakta blir svagare. Och det gör att det är jobbigt att ta sig igenom vardagen rent fysiskt. Och det är allt svårare att andas. Och nu är det sista dagen idag här i Stockholm med dig på den här lilla resan. Så att nu känner kroppen av att jag har varit med om en del sista tre dygnen. Mm. Men just i ögonblicket tycker jag det är väldigt mysigt att sitta här med dig. Ja, hur mycket plats tar sjukdomen i ditt medvetande varje dag? Jag vet inte om det är en bra eller dålig egenskap, men folk skulle nog bli förvånade över hur lite jag tänker på det. Martin Wiklin intervjuade mig för söndagsintervjun här i förrgår. Och efter programmet upptäckte vi att vi bägge hade en passion för böcker om bergsklättring. Och så sa han att är det inte så att ditt munkliv var liksom din bergsklättrarupplevelse? Och då sa jag nej Martin, vet du vad som har varit det högsta berget i mitt liv? Det är de sista två åren av den här sjukdomen. Därför att alla förmågor tas sakta ifrån mig, de fysiska. Så att få tandkräm på borsten är svårt. Hålla i ett glas är svårt. Hålla i besticken är svårt. Allt fler saker kan jag helt enkelt inte göra och behöver hjälp med. Och det finns en aspekt av det som är väldigt ensamt. Det finns delar i det som man faktiskt inte kan dela utan som man är ensam med. Även om jag har väldigt mycket omtanke och kärlek omkring mig i mitt liv. Så att det är en utmaning. Mm. Prioriterar du livet annorlunda nu med vetskapen om att du har den här sjukdomen och hur utvecklingen ser ut? Mm. På ett sätt inte så mycket som man kan tro. Jag är en av de lyckligt lottade som typ, det känns som mitt yrke att vara mig själv. Så jag får väldigt mycket glädje av mitt arbete. Jag blir påmind om att jag har ett värde och är värdefull för många genom mitt yrke. Så länge jag kan, så mycket jag kan, så vill jag liksom delta. Bonniers trodde att vi skulle göra en digital promotion tour. Men jag sa nej, men jag vill hemskt gärna komma till Stockholm och vara med om lite äventyr. Så jag försöker, och jag och min fru försöker att normalisera. Jag tror att det är viktigt att inte skapa en identitet av sin sjukdom. Jo, min kropp har fått en sjukdom. Men jag är fortfarande jag. Ja. Och jag njuter fortfarande av samma saker. Och jag behöver fortfarande andra människor för att förstå vem jag är och vad jag tycker och känner. Så att jag försöker att vara med så mycket jag kan, så länge jag kan. Men med din bakgrund där du var skogsmunk i 17 år. Mm. Och så har du ju varit lärjunge mycket, men du har ju också kommit att bli en person som människor vänder sig till. Därför att vi söker visdom. Sådana som jag som sitter här har 1000 frågor som du kanske också tycker det är helt naiva och töntiga och sådär. Aldrig hänt att jag tänkt så om en fråga. Aldrig. Tycker du att, hur ser du på det nu när du har utmätt tid kvar så att säga? Att vi söker upp dig och ställer de stora frågorna. Ja. Det har aldrig hänt att jag har gått upp ur sängen på morgonen och tänkt jag är speciell. En av mina egenskaper är att jag känner mig i huvudsak helt normal. Och jag tror folk att jag har fått så mångas uppmärksamhet handlar delvis om att de känner igen mig, känner igen sig i mig. Traditionen jag levde i som munk i 17 var väldigt noga med sitt inte och fila på föredrag från de stora skrifterna, utan när du får möjlighet att dela dina insikter så tala om dig själv och ditt eget liv och saker du har faktiskt lärt dig själv genom livet. Så att jag är liksom vant mig genom min tradition att man delar med sig av sig själv. Det är ganska lätt för mig, det kommer naturligt. Så jag har aldrig liksom spelat Allan eller utgett mig för att vara någonting jag inte är. Och därför blir just att folk vänder sig till mig och är intresserade av vad jag säger
Det blir inte så svårt för mig som man kan tro. För jag försöker inte vara någon annan än den jag är. Mm. Och jag läste någon intervju med dig just när du bad sammanfatta. Vad är det du har lärt dig efter de 17 åren där du jobbade mycket med de stora frågorna? Och då sa du så här, ja, jag har lärt mig att jag inte ska tro på mina egna tankar. Ja, du vet, journalisten som frågade var uppenbarligen helt ointresserad av andlighet och kunde inte connecta med det alls. Och han vet att jag använde inte pengar i 17 år, jag hade ingen sex i 17 år, jag fick inte äta vad jag ville i 17 år, jag fick inte bo vad jag ville med vem jag ville i 17 år. Så han vet liksom allt jag inte fick. Och så sitter jag där och säger att det mest värdefulla var att jag inte längre tror på allt jag tänker. Och han typ, okej, okay. En sen då? Men vad är kärnan i det budskapet? Ja. Jag skulle säga, för mig är kärnan att jag tror många av oss, ju längre vi lever, ju mer upptäcker vi att en väldigt stor del av allt som får oss att må dåligt sker inuti oss. Du vet, från början, det otränade sinnelaget, vi gärna skylla på andra. Det är mammas och pappas fel, det är chefens fel, det är vädrets fel, det är politikernas fel, whatever. Och sen om vi har liksom tillräckligt mycket klarhet eller vakenhet i oss, så blir vi ödmjuka nog att upptäcka hur jag tänker kring vad som händer mig spelar rätt stor roll för hur jobbigt det blir att vara jag. Och då är den buddhistiska vägen att man till exempel riktar sin uppmärksamhet mot andetaget eller kroppen. Och då lär man sig ett väldigt enkelt sätt att släppa taget om en serie tankar som kanske säger något som får dig att må dåligt. Du vet, de här självkritiska tankarna som jag tror alla har. Och där finns det en värdighet och en frihet att jag är inte längre allt jag tänker. Jag behöver inte tro på allt jag tänker. Jag kan ta ansvar för var jag vilar min uppmärksamhet och vila den i något rogivande som andetaget eller kroppen när det stormar på hjärnkontoret. Du vet, trots att jag har fått vara med så mycket i media så går jag inte och tycker att jag har så mycket att komma med när jag får vara med. Men istället för att stissa upp mig, hur ska jag komma på något smart att säga när jag sitter med Jenny? Så kan jag liksom bara sitta och andas en halvtimme och inte skapa drama inombords. Och lita på att kommer tid, kommer råd. Jag kommer att veta vad jag behöver säga när jag behöver säga det. Så det är mycket mer liksom att ta det i stunden. Att inte fokusera på att planera sitt liv så mycket. Utan lita på att är jag närvarande så kommer jag där och då veta vad som behöver göras eller sägas. Mm. Det är ett roligare sätt att leva. Mm. Ja, sannoliken. Och det var ju en av Buddhas stora upptäckter, det här självpåtagna lidandet som vi ägnar oss åt. Men då sitter ju många och lyssnar och den vanliga invändningen är just det där. Men jag har ju fått orimligt svåra förutsättningar, orimligt mycket jämfört med alla andra. Det blir ju orättvist och så vidare. Ja. På vems, är det för all, klarar alla det här? Jag tror alla mår bra av att pröva sig fram med den uppmuntran. Därför att det är ett oundvikligt steg i mänsklig medvetandeutveckling. Att gå från allting är någon annans fel. Eller min otur i barndom eller vad det nu är. Va? Till, jag tycks kunna ha en del att säga till omkring hur jobbigt det blir för mig. Mm. Och det är viktigt att förstå. För mig i alla fall så var självmedkänslan en liten nyckel. Du vet, inte att välja att släppa taget om en serie tankar som gör mig illa. För att jag läste i en bok eller impad om någon som pratade om det. Utan just som Buddhan sa, det är inte så lätt att vara människa alltid. Ibland gör det ont. Och vet du vad? Det behöver inte göra så ont så länge. Du har något att säga till om. Och att ha en, liksom, den mjukare tonen i hur du håller på och roddar med ditt inre liv. Det är stor skillnad. Mm. Hur mötte du själv beskedet att du hade fått ALS? Det var två nivåer. Som många nu för tiden så hade jag ju googlat symptom och tittat på Wikipedia. Så jag, någon del av mig visste att ALS är det värsta möjliga utfallet. Och ju mer mötet med neurologen närmar sig, ju mer jag kände någonting med att det är nog läge att förbereda sig för det värsta. Så när det väl kom var det ju på ett personlighetsplan. Så var det liksom en chock och en förtvivlan. Jag började till och med gråta med neurologen. Men genom min ovanliga bakgrund så fanns det också någonting i mig som var alldeles liksom öppet
närvarande, som inte gjorde det här till ett stort personligt drama och problem, utan fullt kapabelt att ta in det här. Och det är svårt att prata om, jag fattar att det kan låta väldigt mystiskt. Men jag har inte hittat ett bra ord för det på det svenska, så jag uppfann ordet varsevarande. Någonting i varje människa som är stilla, rofyllt, opåverkbart, alltid där, som fanns när vi föddes, som fortsätter när vi dör. Och du hör liksom, det finns en lågmäld person kring det här, för nästan ingen pratar om det på ett trovärdigt sätt. Folk bråkar om vad det är och skapar religioner som säger att vi har rätt, inte ni, och aha, vart kan man vända sig? Men för mig är det min, förutom min fru och mina nära, så är det min bundsförvant. Det är det jag kan luta mig tillbaks i när det liksom börjar storma på hjärnkontoret. Och när jag tänker hur ska det gå när det blir värre? Och hur ser dödsprocessen ut med den här sjukdomen? Och hur långt är jag kvar? Och hej och hå, liksom. Släpp det. Kom tillbaks till någonting tryggt och pålitligt. Kommer tid, kommer råd. Jag kommer att veta vad jag behöver veta, när jag behöver veta det. Jag känner mig lite religiös idag, förlåt. Jag har med. Men det är otroligt, det låter ju fantastiskt verkligen. Och jag förstår att det ligger mycket träning bakom det där också. Det är som en gymnastik kanske med... Ja, vet du vad? Jag skulle inte vilja överbetona vikten av träning. De flesta människorna hittar det här utan att behöva kila iväg och ligga i kloster i 17 år. Och vara utan mat och öl, eller utan öl och sex i 17 år. Det är väldigt viktigt för mig att kommunicera det. Det var min väg och jag var dragen till det. Jag tyckte om det, det passade mig. Och jag är jätteglad att jag har levt så. Men människorna jag ser omkring mig nu, som är många som hittar det här på olika sätt. På retreatsen jag leder på olika ställen, på retreatsen jag är med som deltagare. Det är människor som inte på något sätt har mediterat i årtionden eller provat allt eller du vet. Och jag är väldigt glad att se att det är fler och fler. Det är som att det finns en enorm andlig hunger i Sverige. Och så är många av oss samtidigt rätt skeptiska till de stora religionerna på... goda grunder, tycker jag i viss mån. Jaha, vart vänder jag mig då? Jag får ju den frågan jätteofta. Jag vill lära mig meditera. Jag längtar efter något som jag inte riktigt vet vad det är. Vart vänder mig? Vad är ett bra sammanhang? Och jag är väl en av dem som känns liksom tillräckligt trygga för att vända sig till och lyssna på. Och jag har valt att liksom göra typ alla mina grejer gratis ute på nätet. Så det finns 300-400 meditationer gratis för den som vill, överallt. Mm. Men, det, man läser din historia om den här, i förhållandevis till då vanliga människor som kanske mognar bara och lär sig vissa saker, så framstår det som mer extremt. Ja visst, men jag är en extrem person. Ja. Jag gillar de yttre zonerna av min förmåga. Ja. Och den framstår också som väldigt, och det kanske är paradoxalt när man är buddhist då, men också som egocentrisk på ett sätt. Då. Men vad finns de andra människorna? Nu har du ju träffat till exempel Elisabeth, en stor kärlek. Ja. Hur förhåller man sig i det här tankesättet till andra människor? Ah, okej. Okay. Vet du vad, det är intressant. En av de stora frågorna i all genuin andlighet, det slutar alltid på något sätt med vem eller vad är jag egentligen? Är jag de här galna tankarna som kommer och går som jag inte har så mycket kontroll över? Är jag det här känslomässiga vädret som blåser igenom, som ibland är som jag vill och ibland inte är som jag vill? Är jag den här kroppen som blir sjuk och gammal och inte ser ut exakt som jag vill kanske? Men det kan ju inte vara. Det är ju grejer jag inte har så mycket inflytande över på ett sätt. Jaha, vad eller vem är jag då? Och när du börjar vända dig inåt och söka efter något slags varaktigt jag, så upptäcker du att det är rätt svårt att hitta ett sånt. Och i takt med att din jag-upplevelse blir lite mindre fast och formad och definitiv, så känns det som om separationen mellan dig och den andra också reduceras. Okej, jag hittar inte liksom en riktig kärna i mig, ett varaktigt jag. Varför ska jag då behöva liksom hålla upp murar emot världen omkring mig? Så det motsägelsefulla är att
den inåtgående rörelsen leder till att man känner sig som mer i ett vi och mindre som ett jag och du, är du med mig? Mm. Så att, och det sker ganska naturligt av sig själv. Hur påverkar det en kärleksrelation? När du träffade din stora kärlek, som jag förstått att det är Elisabeth, så var det efter att du hade kåpat av dig, som det då kallas för. Kan du uppleva den här då enhet enklare, den där samhörigheten? Ja, det tror jag. Nu råkar det vara så att på många sätt och hon är både psykologiskt och kanske andligt mer mogen människa än jag. Så jag får gott om tillfälle att se mina egna, du vet, personlighetstillkortakommanden. Elisabeth har till exempel inte samma goda tillgång till sin inre trotsiga sura treåring som jag har. Och jag tror att det är ett av skälen till att jag lever som jag gör nu, ont i munk. Där finns saker jag behöver lära mig. Mm. Och jag får göra det i ett fält, ett sammanhang som är kärleksfullt och tålmodigt. Så det är svårt att jämföra. Vem hade jag varit om jag inte var munk? Hade jag inte varit munk utan fortsatt på vägen jag började på, liksom, näringslivet, så hade jag tagit mig själv alldeles för mycket på allvar. Jag hade trott på alldeles för mycket av det jag tänkte och blivit svårare att leva med. Jag tror jag haft svårare att förlåta. Jag hade haft mer jobbiga minnen om saker jag har gjort och sagt som jag inte är så stolt över. Men jag har liksom fått en tydlig etisk kompass genom livet jag har levt, som gör det lättare liksom att leva med mina egna minnen. Så att, stämmer det att du fick Elisabeth att gå med på då att ha en inskription som heter "This too shall pass" i... Mm. I vigselringen. Det låter lite magstarkt när man hör det. Ja. Och just därför var det väldigt noga för mig att fråga henne. Och verkligen försäkra mig om att hon var helt okej med det. Hon hade varit med några gånger när jag berättade historien. Som den här inskriptionen kommer ifrån, där jag lärde mig den. Och det var någon, du vet, berömd shah i Mellanöstern som styrde sitt land så himla klokt. Och en man fick audiens och var nyfiken på hur kommer det så att du kan styra vårt land så klokt och rättvist och bra. Och kungen eller shahen sträckte fram sin ring och sa, inuti den här ringen hittar du hemligheten bakom min visdom. Och så kommer jag, och jag hörde historien på engelska, för det var min engelska lärare i Thailand som berättade den en kväll. Och du vet, gästen vid hovet tittar inuti ringen och där står det då "This too shall pass". Och det är någonting med det. Hur hårt vill du hålla i livet? Vare sig vi gillar det eller inte, så måste vi en dag säga farväl till allt och alla. Är det bättre att leva i en sån sanning som kan vara obekväm att bli påmind om, speciellt om man har barn? Eller ska vi liksom ställa ett fjädra boet med en vacker lögn och bli alldeles chockerade när saker och ting sakta tas ifrån oss? Jag vet vad jag föredrar. Och precis som alla människor som på ett genuint sätt har vant sig vid tanken på att livet en dag tar slut. Om den insikten går härifrån och ner i resten av dig, då slutar det med att du värdesätter livet mer. Och tar dina relationer för mindre givna. Eller du vet, du värdesätter dem på ett sätt. Men du är ju unik på så sätt att du har tagit till dig den här kunskapen och nu står du inför att den utmätta tiden har en synlig ände i alla fall. Det kan vi ju, alltså jag skulle ju kunna dö före dig när det kommer till kritan, det vet vi inte. Men, och i praktiken, är det lika lätt? Först bara så kom jag ihåg en rolig grej. Det här blir ju lätt någonting folk fokuserar på i sådana här sammanhang. Och någon gång så sa någon liksom, ja, men hur känns det att veta att du ska dö? Och jag sa liksom, hur känns det själv? Det är lätt att projicera all vår fascination med att en dag tar det slut på mig just nu. För hos mig har det blivit ganska synligt och jag är ganska pratsam kring det. Men det är ju liksom ett öde vi delar. Jag skulle säga att jag är inte så van vid att skryta, men jag skulle gå så långt som att säga att till och med jag är förvånad över hur stadigt jag har hanterat det i 2 år nu. Och då vill jag understryka att det betyder inte att jag inte bryter ihop och gråter och skakar av förtvivlan emellanåt. Jag är inte rädd för sorg. Jag tror sorg är sunt och viktigt. Och det enda farliga med sorg är att inte känna den. Så visst, jag och min fru och min mamma och mina bröder och mina nära
och mina nära vänner, vi gråter tillsammans. Jag gråter i deras sällskap. Jag är en sån person som behöver prata för att veta vad jag tänker och känner. Men det tror jag är sunt och viktigt. Den behöver få tala hela tiden. Mm. Men jag har inte blivit deprimerad eller rädd. Eller liksom, jag har ingen ångest. En aspekt av döden är ju att vi som människor inte har kontroll över det. Eller hur? Ja. Eller hur? Och du berättade i boken också om när du följde med din pappa för att avsluta sitt liv med assisterad dödshjälp i Schweiz. Mm. Han led av en obotlig sjukdom. Hur förhåller du dig själv till det? Mm. Det är klart att när jag fick beskedet och läste på lite om hur hemsk den här sjukdomen är, så tänkte jag ju vad glad jag är att dörren i Schweiz står öppen. För när vi tog pappa dit, så dels tyckte jag mitt i förtvivlan och sorgen, så var det också en väldigt vacker upplevelse att liksom ta farväl av pappa på det sättet. Och jag blev livstidsmedlem i stiftelsen för jag var så impad av den. Och när jag fick diagnosen så tänkte jag vad glad jag är att jag har möjligheten, om det känns riktigt, att åka dit. Sen hade jag ett samtal med min bästa munkompis som jag facetimar med varannan vecka sen länge. Och han hade nyligen tagit farväl av en gemensam ex-munkskompis, en amerikan. Och han dog under stora smärtor i en viss form av cancer. Och min munkompis frågade honom, hur kommer det sig att du inte vill liksom sätta punkt utan att du går igenom den här oerhört smärtfulla dödsprocessen? Och den amerikanska ex-munken sa, alltså jag har varit med hela vägen i det här livet hittills. Jag tänker inte checka ut nu liksom. Jag står kvar på skutan till den sjunker. Och jag kan inte riktigt förklara vad det betyder. Men när han berättade det här för mig, en människa som jag ser upp till enormt, så var det bara, det klickar liksom till i mig. Och så hoppas jag att jag kan känna också. Men jag förbehåller mig rätten till att bli det hemskt för länge. Och jag får möjligheten, då tycker jag inte det finns några moraliska aspekter på att jag väljer att åka till Schweiz och sätta punkt. Hur är det att ta hand om andras sorg i det här läget? Som jag sa innan, jag är så bekväm med sorg. Alltså vi hade en idiot här på hotellrummet i förrgår med en god vän som heter Erik Fernholm. Och jag berättade någonting som liksom fick det och du vet, jag talade om, jag satt i baksätet på en bil med Isaks föräldrar. Och vad är det som är så bra med den här stunden? Det syns inte på mig att jag är sjuk, jag får känna mig normal en kort stund. Och det liksom väckte något i mig så jag fällde några tårar. Och då sitter Erik i soffan och så fäller han tårar. Och det är så här, vilken vacker människa liksom. Han är med på den nivån också. Så jag tenderar att tolka folks sorg som kärlek. Mm. Vad skulle jag annars tolka det som? Liksom, är du med mig? Ja. Men jag vet ju att livet liksom pågår i allra högsta grad. Ni har fått en ny familjemedlem också. Berätta, du och Elisabeth. Äntligen kommer vi till det viktiga. För dig som inte lyssnar så är det så att... För dig som lyssnar, Jenny är en kattperson. Och jag blev en kattperson för en månad sedan. Vi var hemma hos vänner och så hade en väldigt liten, gullig liten kattunge som var liten och tanig. Och den hade tassat in på tomten en vecka tidigare och ingen visste var den kom ifrån. Men den var uppenbarligen övergiven. Alldeles för tunn och väldigt rädd och öronen fulla av skabb. Och den ville bara gulla med Elisabeth hela dagen. Och sen när vi skulle åka så låg den under min rullstol. Och våra vänner hade redan två katter och massa höns och de tittade på oss och sa, vet ni vad? Det här verkar vara er katt. Han verkar ha bestämt sig att åka med er hem. Och sen sitter vi där i bilen på vägen hem 5 minuter senare. Jag kör, Elisabeth har en kattunge i knät och vi tänker, det är som att komma hem från BB. Det är ju det. Hur kan livet ändra sig så mycket så fort? Och sen den här motsägelsefulla, du vet, det är rätt mycket bestyr som du vet. Förvånansvärt mycket. Och vi har fått så dålig hjälp av Kungsbacka kommun med assistans. Så Elisabeth liksom är sliten av allt hon måste göra för mig. Och då tänker man sig, fixar vi en kattunge? Ja, det är mycket jobb, speciellt för Elisabeth.
Men vi skrattar ju så mycket mer sen vi fick kattungen. Och vi har något gemensamt projekt att rikta in oss på som är roligt, upplyftande, man får så mycket tillbaks. Så den där kattungen har ju varit liksom den magiska ingrediensen hos oss i en månad nu. Och jag är så här, du vet, bara, åh, han kommer att lägga sig i min säng ikväll. Så. Jag är vald. Vad heter den? Han heter Sebbe. Egentligen heter han Sebastian. För när jag var ung så gillade jag en låt som hette Sebastian. Och då tänkte jag någon gång att får jag en son någon gång ska han heta Sebastian. Så fick jag ingen son, men jag fick en kattunge. Ja, jag förstår precis vad jag misstänker det. Ja. Jag tänkte också att det finns så många visdomar i boken som knyter an till de stora problem som världen brottas med idag. Mm. Och bland annat det här med inkludering. Mm. Och då skriver du så fint om hur ni jobbade med det i klostret. Att jag är beredd att jobba med dig. Du behöver inte vara perfekt. Du behöver inte vara intellektuellt slipad. Jag behöver inte ens gilla dig. Mm. Jag är beredd att samarbeta med dig. Mm. Det är ju någonstans kärnan till vad vi behöver eller hur? Kunna. Eller hur? Men varför är det så svårt? Puh. Vilken bra fråga. På ett plan. En av sakerna, den typen av tankar vi tror på som jag tror ibland inte gör oss så gott. Det är, jag gillar den, jag gillar inte den. Jag tycker att ett liv där man hänger sig åt att följa sina egna preferenser hela tiden, det slutar inte bra. Tänk om vi istället kunde säga, okej, den här människan tycks trycka på några rätt känsliga knappar i mig. Det handlar ju faktiskt om mig. Ta människan som avbryter dig hela tiden på jobbet som du blir tokig på. Okej, och så samtidigt sitter min kollega där och blir avbruten rätt mycket också. Men hon verkar inte störas alls av det. Vad är det i mig som blir så förtvivlat, irriterad och arg av att bli avbruten då och då? Eller någon som pratar för mycket? Varför får jag nästan spader när någon tar för mycket av spacet vid fikabordet då? Så jag försöker, det var lite så, på en vis sa i klostret sa vi grist for the mill. Att alla svårigheter, liksom skavet vi upplever med andra människor, det är liksom havre som kvarnen ska mala. Det är material du kan använda till att bli lite mer förlåtande, lite mer tålmodig, lite mer tolerant. Liksom. Är det verkligen så att alla andra människor borde vara som jag tycker att de ska vara? När fick vi det kontraktet? Vem lovade oss det? Hur rimligt är det att leva sitt liv på den premissen? Och samtidigt så, ja, så har vi ju liksom en överbyggnad, en demokratisk, i alla fall i västvärlden här, som bygger mycket på konflikt och pekar ut varför vi inte kan samarbeta. Det utgår ju från det nästan. Och det känns så oöverkomligt. Jag tänkte på det när jag läste din bok och blev lite dyster någonstans. Ja, jag menar, hur kan man ha sett ens 30 sekunder av presidentkandidatsdebatten i förrgår? Utan att bli djupt dyster över sortens människor som förmodligen eller kanske, eller ja, de som tävlar. Liksom. Den ena kandidaten, inget namn nämnt, ägnade sig i huvudsak åt att förolämpa och avbryta. Hade en kompis i sandlådan betett sig på det sättet, hade rätt snabbt alla kommit överens om att så där gör man inte, det är schysst, det är inte schysst. Så att, ja, jag håller med dig, jag är också orolig. Jag är inte så säker på att jag hade mått så himla bra av att tänka på mina barn, om jag hade några liksom. Vad ska deras barn växa upp i för värld? Jag har bonusbarn och jag tänker så ibland. Jag är inte så, jag känner mig inte speciellt kompetent på de stora frågorna. Utan för mig består liksom alltihop bara av enskilda människor. Och genom livet jag har levt så har jag blivit mer och mer uppmärksam på det vi delar. Och det är en av sakerna som gör mig mer inkluderande nu än vad jag var innan. Jag lägger märke till det vi delar mer än det vi skiljer oss åt på. Men det är också de små beståndsdelarna som utgör det stora. Kan vi inte sluta oss till det i alla fall? Och sen tänkte jag på det här. Många, vi har varit inne på det, men många brottas just med stress och psykisk ohälsa idag. Och du beskriver så fint också den här övningen med handen. Vad handlar det om? Du vet, det är en sån där grej som jag bara intuitivt, nästan allt jag säger har jag hört någonstans ifrån.
möjligtvis den här gesten också, men den känns som det mest mitt än något annat liksom. Och jag har ju varit på en turné och liksom nästan fokuserat på den gesten. Det kan vara saker som att ifrågasätt idén att du kontrollerar alla aspekter av ditt liv. Är det trots allt inte faktiskt så att mycket av det som händer i ditt liv har du inte så mycket inflytande över? Till exempel hur andra människor är, hur vädret och ekonomin går. Finns det inte då goda skäl till att försöka hitta lite mer tillit och inte helt och hållet ge sig hän kontroll? Ska du försöka kontrollera alla omständigheter i ditt liv så blir det ensamt och ansträngt och inte så kul. Vågar du lita på att jag tar det på uppstuds lite mer än förra veckan? Jag försöker att hitta lite mer tillit till att det kanske landar på ett sätt som det ska. Inte minst när det blir svårt. Det är lätt att tänka när man har fått en diagnos och sjukdom som min. Varför jag? Var orättvis. Det borde inte vara så här. Ja, men vad händer om jag viskar till mig själv att allt annat i livet har i backspegeln visat sig bli väldigt bra till slut? Tänk om det finns ett skäl till att jag fick den här sjukdomen. Tänk om jag har någonting att lära som jag inte hade kunnat få syn på annars. Och som det redan har blivit efter sommarpratet liksom. Hundratusentals människor som tycker att det var något alldeles speciellt att lyssna på det. Dussintals människor som har tatuerat in citat från sommarens prat redan. Folk har döpt sina barn efter mig. Folk skriver till mig och säger att jag tänkte ta livet av mig. Men bestämde mig efter ditt sommarprat att inte göra det. Så. Och jag är den mest häpna av alla. Så det har blivit, och du vet, när du hör ordet munk och nunna och kloster så tänker du kanske på en väldigt kontrollerad miljö som det kan vara vissa kristna sammanhang. Men vi levde på liksom andliga gratis bed and breakfasts där vilken backpacker-galning som helst kunde rocka in och bo med oss i en månad eller ett år. Du bara tvingades att gilla läget och försöka hitta hjärta nog och låta alla få vara med, för du bodde med dem, du åt med dem, du arbetade med dem, du mediterade med dem. Ja, fundamentalism låter inte som din grej, om man uttrycker sig lite slarvigt. Nej, ja, men ta titeln på boken, jag kan ha fel. Hur skulle världen se ut om lite fler politiker och beslutsfattare lite oftare kom ihåg, jag kan ha fel? Jag tänkte avsluta med, det här är faktiskt slutet på din bok, och jag tycker att det är också, det är väldigt sorgligt, men det är också väldigt fint. Vill du läsa den själv eller ska jag läsa den? Du får läsa, jag gillar din röst. Den dagen då mitt sista andetag närmar sig, när det än sker, snälla be mig inte kämpa. Gör istället allt ni kan för att göra det lätt för mig att släppa taget. Försäkra mig om att ni kommer klara er fint och hålla ihop. Påminn mig om att allt vi har att vara tacksamma för. Visa mig era öppna händer så att jag minns hur jag vill att det ska kännas när tiden är inne. Det här är så genant. Jag börjar nästan gråta när jag hör. Nej, jag började gråta när jag läste det första gången. Därför att det var också, det är också fint, och de här kärlekshandlingarna. Och vi pratade väldigt lite om det där med att kraven från omvärlden på att man ska kämpa. Och du beskriver det så fint i det här stycket också. Ja. Att man måste få välja själv. Jag har aldrig fattat grejen liksom. Den enda absolut säkra grejen i varje människoliv är att det tar slut. Måste vi liksom gå in i någon slags krigarroll och göra motstånd med allt vi har? Och det är lite det jag säger. Jag tror ett problem för många när det livet börjar gå mot sitt slut, så är det som att alla omkring dem är så desperata för att de inte ska dö, så att man blir upptagen med det. Och är det inte typ världens bästa tillfälle att både som anhörig och som döende liksom, kan vi lossa lite i taget och faktiskt säga att förr eller senare så händer det här, och det ser ut att hända nu. Och precis som allting annat i livet så går det bättre om vi inte håller krampaktigt om det. Det är handen. Ja, det är handen igen. Liksom. Det är så komiskt, för genom sjukdomen så kan jag inte längre rent fysiskt öppna händerna, men du fattar. Du har sagt väldigt mycket som jag har tagit till mig väldigt mycket om också. Och jag vill säga tack för det.
Tack, tack för att vi fick ses, att jag fick träffa dig och sitta här idag. Jättemysigt.